Då så är det dags för Torkel Molin och Rickard Pettersson från, vi får ta det sen, från museologi i Umeå. Ja, tack för att vi kommer hit och pratar lite grann om ett forskningsprojekt som pågår här. Jag tänker inleda, sen tycker jag lämna över till Torkel då, så att vi ska försöka dela på en kvart. Ni inser säkert att det här, ja, det blir bara ett flaggande helt enkelt för vad vi håller på med. Men om vi börjar med det här, känner att jag får en kartläge, läsa antikvarieform och ansvarsfrågor. Jag ska strax komma in på det här med ansvarsfrågor, vad det kan tänkas innefatta. Jag vill nog starta med just läsa antikvarieformen. Som ni säkert känner till så var det då ett led av en föregående utredning, långvarig utredning, NYS 65, där det hade debatterats. Inte bara det här med läsa antikvariereformen, men det var väl en av de stora debattfrågorna, en av kärnfrågorna i NYS 65 var just tillkomsten av länsantikvarier på länsstyrelserna. Och ja, det var ju lätt en tvådäger då helt enkelt som stod för olika åsikter. Å ena sidan så hade vi då statens företrädare, representerade av NYS 65, som menade att vi måste separera inre och yttre kulturminnesvård, som man sa på den tiden. Och den inre kulturminnesvården var då viktig med verksamheten på länsmuseerna då, framförallt i den ordinarie verksamheten med utställningar och liknande. Medan den yttre kulturminnesvården var då liktydigt med det vi idag benämner som kulturmiljövård helt enkelt. Och det menade då alltså utredare och ja, de som hade satt sig in i den här frågan, att det här kommer inte att fungera i det moderna samhället som växer fram nu, så att säga. Det kommer att vara för komplext att behålla alla dessa funktioner på länsmuseet. Va? Och då var det ju då, å andra sidan, just landsantikvarierna, cheferna för det här länsmuseet, som protesterade. Va? Att man ville behålla sin professionalism. Alltså, man var vanlig, man hade utbildats i att man skulle ha ett ansvar som spände utöver museiområdet, så att säga. Man skulle också ha ett ansvar för värde av kulturmiljöer och även information och liknande som rör ja, kulturmiljöerna utanför museiområdet. Och de här landsantikvarierna, de var ju då utbildade faktiskt via Riksantikvarieämbetet. Och det var ett slags nålsöga att komma fram till att bli utnämnd till en landsantikvarie. Ettårig utbildning på Riksantikvarieämbetet, eller något av de centrala museerna i Stockholm. Och också det att man hade krav på helt enkelt höga akademiska meriter. Man skulle vara minst tillis, man skulle vara forskarkompetent. Och det här gjorde då att det utvecklades, får man säga, en yrkesetik och yrkesnormer för hur kulturminnesvård, som det heter då, va, hur det skulle ske och skötas. Va. Och det här var vad som egentligen då krockade i och med reformen 76. Va. Att det blev ju en omorganisation, även om de här landsantikvarierna och andra hade protesterat. Va. Och det är det vi ska sätta fokus på. Där tar vi en utgång i alla fall, eller en ingång till den forskning vi håller på med nu. Va? Och vi har satt fokus på just det här med det som ansvarsfördelningen då, mellan, framförallt, det finns ju fler instanser, va? Men framförallt Riksantikvarieämbetet, länsstyrelserna och länsmuseerna. Va? Riksantikvarieämbetet hade kvar sin myndighetsroll inledningsvis, åtminstone hur det är idag får vi kanske, om vi får tid, att diskutera. Men den traditionella myndighetsrollen stod ju fast 1976, och det är ju påtagligt när man utbildade till och med länsantikvarier i Riksantikvarieämbetets regi. Va. Sen på länsstyrelserna så blev inte det blev inte riktigt som man hade tänkt sig i NYS 65. Utan inledningsvis så blev det en länsantikvarie vid varje länsstyrelse. Tanken var att det skulle vara en hel stad. Men det här utvecklades ju allt eftersom. Och sen har vi det länsmuseerna och
där blev det ju då faktiskt en förstärkning, ekonomisk förstärkning, kraftigt efter 1976 och framåt. Och man fick också faktiskt behålla en hel del av den här yttre kulturminnesvården på länsmuseerna. Så att det blev så att länsstyrelserna beställde utförande jobb, så att säga, inventeringar och liknande från länsmuseerna. Men twisten i det hela, det är helt enkelt att det var aldrig riktigt klart hur det här skulle organiseras. Det var aldrig riktigt klart från första början. Och vi kan nog ganska tydligt märka det att det har aldrig löst sig riktigt, den här, ja, den här organisationen, eller vad man ska säga. Men det har komplicerats över tid på grund av att, myndigheterna, riksantikvarieämbetet, länsstyrelserna förändras också över tid, va? Och likaså länsmuseerna. Jag måste komma in till någonting om våra källor, annars missar vi målet för vad vi står här idag. Ja, vad har vi att forska på? Styrdokument har vi. SOU-propositioner och regleringsbrev är ju kanske det vanliga när man går in i sånt här och ska göra någon form av forskning. Vi har beslutsprotokoll, mötesanteckningar där vi kan gå lite grann på djupet och i vissa kärnfrågor som vi tycker är intressanta. Artiklar, böcker och bearbetningar är ju det naturliga också. Vi kanske har bidragit med några själva till och med. Men sen också det här med intervjuer som David var inne på, som är också intressant, eller särskilt kanske intressant i det här sammanhanget. Dels har vi möjlighet själva då att utföra kvalitativa samtal och djupintervjuer, eller hur man vill rubricera det hela. Men sen har vi också det här tidigare inspelade, alltså vittnesseminarierna som David var inne på. Som för mig då är ju någonting nytt i sammanhanget. Det är man inte van vid, att man har inspelade intervjuer. Men det har faktiskt varit väldigt intressant och värdefullt att ha det till hands. Man kan ju backa och gå tillbaka, så vi har det inspelat helt enkelt. Så det är fascinerande och fantastisk tillgång i det hela. Va? Vilken historik kan vi skriva utifrån det här då? Som man frågar. Ja. Det kanske kan det vara. Nej, jag vill dra den här också. Ja. Sen ska jag lämna över till dig. Ja, som man frågar för att svara. Det är en känd devis. Va? Men det är väl särskilt tydligt just i det material vi har, va? Att beroende på vad man tittar här i organisationen så får man helt enkelt olika bilder av den här ansvarsfrågan. Allt från de som menar det och erkänner det, så att säga att okej, det här är otydligt, det är inte riktigt formaliserat hur ansvarsfördelningen ska gå till. Men det kan man se som en fördel, va? Det kan se som en möjlighet till ja, personligt initiativ och så vidare. Alltså man får en naturlig rörlighet, så att säga, fritt spelrum inom organisationen på grund av det. Till de som menar att det här ju har aldrig riktigt formaliserats och det är bara i princip av ont och det är inte alls bra. Det är eländigt som det är, måste jag säga. Så vi måste ju välja helt enkelt vilka ska vi titta på, eller vilka ska vi lyfta fram snarare, och vad är det, vilket budskap ska vi ge, vad ska vi skildra här i vår forskning? Vilka genrer? Och det är lite skämsamt då. Dokumentär tragedi med komiska inslag, va? Men vi får väl se, vi är inte klara än, alltså, vi har inte lämnat någon rapport. Men vi kommer att följa ärendegångar och vi kommer att följa debatt. Va? Och vad jag märker att vi gör åtminstone, det är det att vi tar fasta på sådana här stridsfrågor helt enkelt, där det på något vis har hettat till i olika sammanhang, så är vi inne och ställer frågor naturligtvis utifrån det. Ett exempel bara innan jag lämnar över till Torsten är ju då riksdagens revisorer lämnade en ganska omfattande rapport 1993 där man var väldigt kritiska helt enkelt till hur det hade skötts ditintills, eller kanske snarare då inte skötts, som man så säger. Och det är det vi vill då försöka löska vidare och få någon form av slags objektiv bild, även om det kanske aldrig är möjligt att hitta det objektiva.
Då, Torkel, får du fortsätta. Ja. Ja, men alltså, det här är liksom intressant och det är problematiskt. Sen vill jag ha tittat på vad som finns. Det vill säga att David har jobbat som ett litet djur för att plocka fram då det som finns på biblioteket och arkivet. Men vad har vi för, vad finns det? Och då ser vi det precis som David sa, att från 70-talet, det är jättebra dokumenterat. Man har alltså långa, fina protokoll, mötesprotokoll med utskrivet och renskrivet, och det finns massor. I de gamla SOU:erna, MU 65, det finns jättemycket och bra och väldokumenterat att utgå ifrån. Och så ser vi hur det successivt blir sämre och sämre och sämre. Och det är därför som det är så intressant här. Riksantikvarieämbetets eget minne har alltså stora hål. Alltså de är inte små, utan de är jättestora. Alltså, bara en sån sak som att få fram Riksantikvarieämbetets regleringsbrev från de senaste 10 åren, 15 åren, gick inte så bra. Vi har frågat det för dem i... Det var det första vi frågade efter, liksom, när vi skulle börja skriva här. Så det här kan man fundera över, vad kan vi inte fånga? Och det Rickard sa, om vi koncentrerar oss på det hettar till, ja, det är inte så konstigt, därför att det är bara när det hettar till som det faktiskt finns något källmaterial. Så det är inte så märkligt. Naturligtvis så tid, resurser och källmaterial sätter ramarna, det var det jag försökte säga. Det här är ett väldigt litet forskningsprojekt för oss. Vi liksom jobbar 20% det här året var, så ni förstår, det blir inte så jättestort. Men återigen, källmaterialet sätter ramarna, och då vill vi ju försöka hjälpa upp det här källmaterialet med att skapa källmaterial. Och det här är ju som sagt, var Rickard och jag är ju disputerade idéhistoriker, för oss är det lite jobbigt det där med att skapa källmaterial. Men när vi nu jobbar med intervjuerna så är det här faktiskt rätt intressant. Och då är frågan om, vad säger då källmaterialet? Officiella skrivelser speglar bara officiella ståndpunkter, har jag skrivit här. Det är en sanning med modifikation givetvis, men det är faktiskt det vi får i de här SOU:erna, det är ju faktiskt genomarbetat, tänkt och den officiella ståndpunkten. Tanken är ju att om man ska fundera över hur var det tänkt och vilka var det som tänktes, så vill man ju ha lite inofficiella ståndpunkter. Och de är ju inte då alltid så där jättelätta att få tag i. Och då funkar ju då de här intervjumaterialet då, som är inspelat i nutiden och som egentligen bara speglar nuvarande syn. Det här är ju min första invändning mot de här intervjuerna när man då först ser dem. Och vi måste verkligen fundera hur det är med källkritiken när vi använder de här intervjuerna. För det är en sak att titta på den där färdiga filmen som kommer att bli nu. Här har vi tänkt igenom alla vi nu som har stått här vad vi faktiskt ska säga. Det är en genomtänkt ståndpunkt som vi försöker visa upp för er. Men när vi gör en djupintervju i grupp så plockar man in en människa som visserligen är förberedd på att den här intervjun ska ske och har tänkt igenom, kanske i bästa fall, vilken bild vill jag ge av 80-talets utveckling. Men när vi sedan ställer frågorna så vet ju inte den personen de här frågorna är. Så att de här svaren är ju absolut inte av samma kaliber, samma genomtänkta svar. Så att man får ju passa sig noga för att inte övertolka det här. Och det är så lätt att göra eftersom, som Rickard sa, att vi kan spola tillbaka och spela upp det här gång på gång på gång på gång. Och jag inser att efter att ha varit med på en sån där och blivit inspelad och suttit med och lyssnat på intervjun och tittat på mina anteckningar och vad jag själv har skrivit. Och sen går jag tillbaka och tittar på det här igen, inspelat. Ja, jag får ju massa andra impulser och svar som jag inte hade när jag satt där. Jag måste faktiskt fundera över hur legitima är de här egentligen. Precis som vi hade frågat här förut. Alltså det här är ett problematiskt material som vi måste fundera över hur vi ska använda. Och det är ju en del av det här projektet. På vilket sätt törs vi använda det här materialet? Det är givetvis ett material som funkar jättebra för att spegla hur de här gamla antikvarierna idag ser på sin period. Sin yrkesverksamma tid. Alltså vad vill de åstadkomma? Så att det här får vi liksom fundera över.
Jag vill egentligen stanna där, för det finns ganska mycket frågor. Vi hade några slides till, men de behöver vi inte gå in på. Eftersom vi har några fyra tider. Stort tack Torkel och Rickard. Hur var det? Det var någon fråga som vi inte hann med precis innan. Kanske ska jag ta det nu på stört då? Yes. Tack för det. Egentligen blev två frågor. Första så jag kanske missförstod vad som sades, men varför överhuvudtaget använda ordet arkiv i den här forskningsinsatsen som vi försöker göra? Att överföra det här till ett sorts, att förvandla det här, ett bristen på arkiverat material, så ska ni skapa ett nytt arkiverat material. Då behöver du bara tänka i de termerna. För det andra så den epistemologiska aspekten ni har här, det blir lite, aha, ja, problemet är ju där. Så det är ju bara att jobba med det. Varför överhuvudtaget, alltså sätta upp den epistemologiska strategin och sen så får ni ju ett resultat. Och det är inte ett resultat som ska hamna i ett arkiv, utan det är ett forskningsresultat som ni vill få fram. Så jag ser egentligen inte de problem som ni talar om på det sätt som ni framställer dem. Jag vet inte, den första frågan är ännu din, David. Varför skapar vi mer arkivmaterial? Ja, jag står inte riktigt frågan. Alltså ett forskningsresultat kan alltid läggas till arkivet förstås. Jag menar böcker, artiklar och sånt där. Det här är resultatet av vår forskning, så vi lägger in det i ett arkiv. Men forskningsresultat har ju en annan uppgift än att primärt arkiveras. Så jag tänker liksom, varför överhuvudtaget, om jag förstod det rätt, varför överhuvudtaget tänka i de termerna? Här ska vi göra en forskningsinsats som sen ska fylla ut brister i ett arkiv. Jag tycker det låter som en motsägelse. Sen tycker jag också att det är ett problem med den epistemologiska utgångspunkten, och den kanske jag inte behöver upprepa. Vi får nog nästan återvända till den frågan, tror jag, när vi har tid för slutdiskussion senare idag. Även om det är väldigt frestande att fortsätta debattera nu, förstår jag.